Nej, det var jag inte. Sven-Erik och Michelle. Wimbledon-match. Ser du stjärnan i det blå? Och psykisk prövning för Jag är handet. så svettig, mamma. Ja. Någon som vill vara med. Se men inte röra. Bollen studsar förbi min nos. Och dreglet rinner. Men husse är på hugget. Och säger nej. Filmar du, mamma? Med hål i racket, Michelle. Sven-Erik är hurtig. Titta.